connected to the earth that gives us all we need. Jag såg ju lyckad ut, men jag var inte lycklig när jag satt där och skulle bli den yngsta ekonomichefen någonsin i mitt dotterbolag i Haga-koncernen, 25 år gammal. Och då hade jag åtminstone så mycket integritet så att jag började liksom ifrågasätta den här processen jag var mitt i. Och så kom det ett väldigt lyckosamt ögonblick en söndag i soffan i Spanien. Jag hade nyligen läst en bok som hette Sen med Zeta och konsten att underhålla en motorcykel. Och i den beskrevs hur meditation var någonting som kunde hjälpa oss att få bättre tillgång till våra klokaste delar. Så jag liksom släppte boken, kände söndagsångesten, tog några medvetna andetag. Inget konstigt speciellt medvetande till stånd, men du vet, bara den här enkla gesten att släppa taget en kort stund om det vi tänker på. Rikta vår uppmärksamhet mot någonting mindre komplicerat som en kroppslig företeelse som andetaget. Det är som att på psykologiskt språk kan du säga att vi slutar identifiera oss automatiskt med tanken. Ofta liksom med det otränade sinnet så är det jag är mina tankar liksom. Där många av oss upplever vår identitet där. Det var inte så lätt att knacka på chefens dörr några dagar senare och säga du, det blir inte som vi har planerat. Jag säger upp mig nu. Nu byter vi kurs. Kursen var 4 veckor lång. Satt liksom dag 2 på kursen och tänkte, när kommer den kosmiska orgasmen? När börjar de inre fyrverkerierna? Jag gav upp dag 4. På kvällen så satt jag på ett hak inne i Chiang Mai och drack vin och tänkte, vad var det som var så svårt? Och kom fram till att de här praktiska umbärandena, du vet, sova hårt, gå upp tidigt, äta dåligt, vara tyst och allt det där. Det hade jag nog pallat i en månad. Men att bara vara med mig själv från morgon till kväll, utan distraktioner, det var det tuffaste. De hjälptes åt, de spenderade många timmar varje dag meditation. Och det fanns en grundton av vad du än gör, var närvarande i det. Ingen aktivitet är mer värd än någon annan. Det är inte så att det är kreddigare att hålla ett föredrag för en grupp sjuksköterskor från det lokala sjukhuset än att sopa en stig, än att diska, än att städa. Och det var någonting med det som tilltalade mig djupt. Så då kom situationen när jag satt med mamma i köket en dag och sa att jag tänkte bli skogsmunk. Okej. Har du träffat en skogsmunk någon gång? Nej. Har du varit i ett skogskloster någon gång? Nej. Björn, är du alldeles säker på det här? Ja. Det var inte så att jag var klippt och skuren för att vara munk. Jag var ju typ århundradets sämsta meditatör. Jag kunde ju inte ha benen i kors och sätta mig och meditera mer än en halvtimme till kvart innan jag somnade. Skogstraditionen som jag hörde till försöker att leva sitt liv i skogar. Samtidigt är man helt beroende av människor för att få maten man behöver. För man går allmosor runda varje dag. Och människorna som vill stödja en, de står färdiga då i soluppgången och ger en lite lagad mat. Och då kan man inte vara för långt bort från alla andra. Så man bor ofta i anslutning till byar.
Och ett ställe som blir ganska bra att bo på, det är det som kallas kremeringslunden. Det är där en genomsnittlig thailändsk by bränner sina döda. Thailändare är komiskt rädda för spöken. Och de tänker sig att spöken uppstår ofta eller hänger ofta kring kremeringslunden där de bränner sina döda. Så att det är en bra plats, för där finns skogen kvar och man får ändå vara i fred, för många thailändare är rädda att gå dit, speciellt när det är mörkt. Det finns ju så mycket föreställningar om hur ett buddhistkloster ser ut. Och en av sakerna jag insåg ganska snabbt, det var, jag tror nog att en del av mina bevekelsegrunder var, nu får jag vara i fred för jag ska bli munk. Och så inser jag efter några månader i klostret att jag har just klivit in i ett 724-kollektiv bestående av några av de mest excentriska människorna jag mött i hela mitt liv. Social träning kommer att bli en central del av mitt munkliv. Det hade jag inte räknat med. Ofta var det ju så att de jag hade svårt för, när jag hade liksom arbetat igenom mina svårigheter med den personen, då tyckte jag ju lite extra mycket om dem. Det var en munk från Oklahoma som hatade mig i 4 år. Dagligen, uttryckligen, oreserverat. Jag är en sån som person som vill att alla ska gilla mig. Jag behövde någon som hatade mig för att se hur hopplöst det är att hela tiden försöka få alla att gilla dig. Jag kände hela tiden att jag kommer göra det här hela mitt liv. Jag blir jätteförvånad när jag är 46 års ålder och upptäcker att någonting i mig säger att det är dags att åka hem. Det blev så mörkt till slut. Så jag minns sen att när jag blev praktisk och övervägde alternativen som stod till buds, om man helt enkelt skulle sätta punkt för sitt eget liv. Om jag skulle sätta punkt för mitt liv. Jag har ju behövt liksom Elisabeth för att se sidor av mig som jag kunde liksom hålla tillbaks lite i munklivet. En romantisk relation, det kommer ju så nära. Väljer du att fortsätta lyssna på detta, så förbered dig på dåliga nyheter. I förrgår fick jag beskedet att jag har ALS. Läkaren bedömde att jag har någonstans mellan 1 och 5 år kvar. Trots att sjukdomen är känd sedan över 150 år tillbaka, finns inga botemedel inom modern medicin. Jag kanske är död om 1 år. Vi kanske har 20 fina år tillsammans kvar. Ingen vet. Och det vi människor tycks ha så himla svårt för, det är osäkerhet som vi formar upp liksom och låtsas att saker är mer förutsägbara än de är. När i själva verket, vi lever ju i en stor osäkerhet allihopa hela tiden, men vi tycker det är jobbigt att bli påmind om. Så vi har olika hyss för oss för att få det att låta säkrare. Jag tänker leva tills jag dör. Jag är inte rädd för döden. Jag känner mig bara inte redo att sluta leva. Livet, mer än någonsin, har blivit för kort för att vänta på omvärldens godkännande. The universe, a spiraling dream, as real as it can seem now. Come into the space where all that's made is born again. Blir du förvånad över hur mycket kärlek du får?
Ja, jag går inte omkring liksom med självbild om att det är tusentals människor tycker jag är det bästa som har hänt sedan skivat bröd liksom. Det går jag inte att tänka. Det är ju en fara med min berättelse. Därför att det är så lätt hänt att vi tror, du vet, folk kan sitta på ett föredrag och säga, jaha, ska man ge sig iväg och leva utan sex och pengar och bli buddhistmunk eller nunna i 16 år? Det är inte alla som kan göra det, liksom sådär. Och det har jag ju aldrig på något sätt tyckt eller tänkt eller sagt. Vad jag kanske känner att jag får ett visst naturligt mandat för, om du nu talar om någon, liksom, en ung människa som försöker att skapa ett liv. Så i den åldern så tror jag att de flesta av oss har internaliserat lite för mycket budskap om hur lycka och framgång ser ut. Och det är andras idéer. Det enkla budskapet, tänk själv. Se dig om i ditt eget liv. Vad har gett dig en känsla av mening? Utan att jag har fattat det så har ju 17 års andlig träning liksom i buddhistmunksvärlden gjort mig ganska förberedd för det här. Vi exponerades dagligen liksom för reflektionerna kring att ett människoliv är förgängligt och tar slut en dag. Jag skulle säga att det finns ingen djupare fråga än vem eller vad är jag? Och jag börjar få väldigt mycket känsla för åt vilket håll som svaret finns. Och jag har aldrig slutat längta, jag har aldrig slutat känna att, vad ska man säga? Någonting kallar mig. Och när vi är färdiga med processen som vem eller vad är jag-frågan leder till, då är det färdigt. Då är vi hemma. Ja. Där tar det slut liksom. Mm.